Jag ska lösa ekvationen med kvadratrotsmetoden. Jag tar och börjar med att subtrahera med 75 på båda sidorna. Det jag får då det är 5 stycken x i kvadrat är lika med 575 minus 75 det är lika med 500. Sedan så dividerar jag båda sidorna med 5. Då kommer de två att ta ut varandra och jag får att x i kvadrat är lika med 100. Sedan tar jag kvadratroten ur på båda sidor och får att x är lika med plus eller minus kvadratroten ur 100. Och kvadratroten ur 100 är 10 så x är lika med plus eller minus 10. Så antingen ger jag det som svar eller så svarar jag att x1 är lika med minus 10 och X2 är lika med plus 10. Så